Det är dags för programpunkten Älskade museilag. Jag heter Erik Fugeläng. Jag är avdelningschef för kulturarvsavdelningen på Riksantikvarieämbetet och kommer att moderera ett samtal om museilagens förväntade eller önskade, upplevde och eventuella framtida effekt och verkan på museiområdet. Och det kommer vi diskutera med hjälp av en panel. Jag kommer att presentera dem om en liten stund. För innan vi drar igång den så ska vi få en liten presentation av det pågående arbetet som Riksantikvarieämbetet bedriver utifrån ett regeringsdrag. Att just titta på vad museilagen får för verkan eller effekt, hur den tillämpas på museiområdet. Så därför så presenterar jag, välkommen dig, Anna Lihammer, som är ansvarig utredare. Och jag har då varit projektledare för det här regeringsuppdraget hos oss och följa hur museilagen tillämpas. Och jag kommer från en del av Riksantikvarieämbetet som heter Utvärderingsenheten. Och som alla här vet så fick vi sommaren 2017 ett samlat myndighetsansvar för museifrågor där det ingår bland annat att främja och stödja museerna på olika sätt. Och i vårt regleringsbrev 2018 så fick vi det här regeringsuppdraget. Att Riksantikvarieämbetet ska följa och redovisa hur den nya museilagen tillämpas. Uppdraget ska ske i dialog med Riksförbundet Sveriges museer. Och Riksantikvarieämbetet ska redovisa uppdraget senast den 30 april 2019 till Regeringskansliet, Kulturdepartementet. Och som ni kan se på datumen så är det ganska snart nu. Men för att ni ska få en bakgrund för hur vi har arbetat och museilagen generellt och så tänkte jag inleda det här passet med en liten kort sammanfattning. Museilagen, det är en så kallad ramlag som skapar ett samlat ramverk för de allmänna museerna. Och i den här lagen så ska de allmänna museerna, det är de statliga, de kommunala, de regionala och museer där det allmänna har ett bestämmande inflytande. Till exempel framförallt genom att man har tillsatt mer än hälften av ledamöterna i museets styrelse. Och jag tycker att det utmärkande med den här lagen det är just att den tar samlat grepp om museernas kärnverksamheter, om samlingsförvaltningen, om det publika arbetet och om kunskapsuppbyggnad. Så jag brukar beskriver den så här, att museilagen lyfter fram museernas betydelse för bildning, för kulturupplevelser och för fri åsiktsbildning. Och den lyfter fram museernas ansvar för kunskap, allsidighet, öppenhet och för aktivt förvalta sina samlingar. Den fastställer allas rätt att kunna ta del av verksamheten och den klargör ansvarsförhållanden. Så det är väl vad jag uppfattar att museilagen gör. Och det var lite därför jag döpte det här passet till Älskade museilag också. Och när vi började, när vi fick det här uppdraget och när vi började fundera på hur ska vi göra det här egentligen, så insåg vi att det fanns ingen samlad bild av de här aspekterna över Sverige. Det fanns ingen som visste hur många museer bedriver forskning egentligen. Hur många samverkar med universitet och högskolor. Hur ser det ut över landet? Finns det olikheter? Finns det skillnader? Och så vidare. Så att vi landade i att vi försöker skapa ett kunskapsunderlag eller en nollmätning eller vad man nu vill kalla det över hur det ser ut i de aspekter som den här lagen vill reglera helt enkelt. Och för att även om enskilda museer naturligtvis har jättebra koll på sin verksamhet så saknades den här kunskapen över hela spektrat. Så det var så vi började och det vi har gjort i det här det är att vi har genomfört en enkätundersökning till museerna där vi frågade dem hur det ser ut i de här olika aspekterna som lagen pratar om. Och för att den undersökningen skulle bli så bra som möjligt så anlitade vi Statistiska centralbyrån för att genomföra den. Vi har också själva genomfört en enkätundersökning som ställdes till de kommunala och regionala huvudmännen.
som bara egentligen berörde den här paragraf 5 om vad man har gjort för att säkerställa museernas självständighet för sitt innehåll och så. Och när vi fick, sen när vi fick de här siffrorna för att förstå dem, så tog vi hjälp av så många vi kunde egentligen. Vi anordnade en workshop kring några av resultaten där vi bjöd in regionala och kommunala huvudmän, representanter för centrala museer, regionala museer, kommunala museer, universitetsmuseer. De olika nätverk som finns, som FRISM och FOMU och DOS, och även universitet, just för att få så många perspektiv som möjligt på de här siffrorna och det här resultatet, för att verkligen kunna förstå vad det betyder. Och vi har också följt upp det med intervjuer med olika, i olika frågor och så. Och tillsammans då så har det här bildat underlaget för vår analys och för vår rapport som kommer att bli färdig alldeles strax. Innan den 30 april så kommer vi skicka den till Kulturdepartementet. Och i samma veva, eller i alla fall därefter, så kommer den att läggas ut i vårt system som heter Samla. Där den blir digitalt tillgänglig för alla, inklusive Statistiska centralbyråns stora statistikpresentationer. Så att det här materialet blir tillgängligt för alla som vill. Alla som vill se det. Och nu så tänkte jag dra, för att vi har såklart jättemycket resultat i det här, jättemycket statistik, dels på väldigt små frågor, eller inte små, men väldigt konkreta frågor, hur många museer i sina uppföljningar pratar med icke-besökare till exempel, till stora svepande resultat. Och jag har valt tre resultat som jag tänkte att men det här skulle vara intressant att prata om i det här panelsamtalet idag. Och jag är jättetacksam för att Fredrik och Tina och Olof ville vara med. Och det första är ett resultat som jag kanske inte, när jag började det här jobbet med att följa upp, vad jag var riktigt beredd på. Och det är det här att jag tycker det är jättetydligt att museilagen har fått en samlande verkan. Att den skapar någon slags grundstruktur för en samlad innehållslig diskussion som jag tycker att jag har kunnat följa i det här året. Och som jag inte riktigt känner igen, utan som känns ny. Där man har fört nya typer av diskussioner. Man har liksom diskuterat helheten på ett nytt sätt. Man har diskuterat samlingsförvaltning, kunskapsuppbyggnad och publikt på allvar och respektfullt med varandra. Och jag kan bara återvända till igår, till de föredragen som var på eftermiddagen igår, när väldigt många som lyfte man ska göra saker tillsammans, samverkan, museerna som garant för kunskap gentemot fake news, museernas betydelse för demokrati och så vidare. Jättestora värden. Och jag hoppas att det ska fortsätta. En annan punkt som jag skulle tycka var spännande att prata om, det är ansvarsförhållanden och att vad de innebär upplevs som oklart och att huvudmännens konkreta insatser är få. I våra enkätundersökningar till de kommunala och regionala huvudmännen så svarar bara 16% av de svarande att de har genomfört några konkreta insatser för att säkra museernas självständighet. Och museerna tycker ungefär likadant. De är lite mer generösa, för där är det kanske lite mindre än 25% eller en fjärdedel som tycker det. Och, men däremot så är både museer och huvudmän väldigt överens om orsaken till det. Huvudmännen lyfter i sina svar att man tycker att man saknar kunskap, man saknar kompetens för de här frågorna. Man behöver lära sig mera om museerna och deras verksamheter. Den sista punkten under den här något obskyra rubriken samlingsförvaltning samt forskning kan integreras mer i den övergripande verksamheten, så döljer det sig flera saker egentligen som jag tänker ha samband med den här första punkten. Det handlar om helheten, hur man kan jobba med helheten framöver. 98%, det vill säga nästan alla museer som har svarat, anger att det är inga problem. Vi har förutsättningar för att utgå från sakkunskap
i de ämnena som museet jobbar med. Man ser inte något problem där. Däremot så är det många som lyfter att samverkan mellan museer och mellan museer och universitet är någonting som verkligen kan utvecklas. Och man efterlyser museerna då infrastruktursatsningar, infrastrukturer för tillgängliggörande, infrastruktur för nya framtagande av nya metoder och nya perspektiv och sådär. Och framförallt just det här tydligare integrering av kunskapsarbetet i de olika kärnverksamheterna, i den övergripande verksamheten. Och det känns också som någonting som hela den här lagen andas, att de olika delarna av museet kan stärka varandra och samverka bättre. Man kan också säga att det finns stora skillnader mellan olika museer. 65% av de statliga museerna anger att de arbetar med forskning, medan 25% av de kommunala gör det. 83% av de statliga samverkar med universitet och högskolor, medan 47% av de kommunala gör det. Så att det känns som ett fält för att nå den här helheten, så finns det mycket som man kan jobba med, men det finns också fantastisk potential, och jag älskar både museilagen och museerna. Tyvärr så kommer vi kanske inte få möjlighet för några frågor nu, men ni får jättegärna, om ni vill veta någonting mer om det här konkreta arbetet, så får ni jättegärna fånga mig efteråt, och vill ni inte det så får ni jättegärna mejla mig på den här adressen om ni vill ställa någon fråga eller ringa eller vad som helst. Så. Tusen tack, Anna. Tack. Du kommer förhoppningsvis få chans att återkomma och diskutera de här, för du är en i vår eminenta panel. Ja. Så du kan bara ta två kliv här till vänster och stanna kvar. Och så välkomna också upp vår övriga deltagare i panelen. Och under tiden så kan jag berätta för er att ni kommer allihop få chansen att ställa frågor. Kanske inte så mycket kanske att det är på det här arbetet med uppdraget, men till panelen. För att lyfta in nya perspektiv eller en åsikt kanske kopplat till museilagen, så ni tänker att de här personerna kan vara rätt att utveckla eller kommentera. Och det kommer ni få göra under andra halven, kan man väl säga, passet. Så om ni inte redan nu sitter på någon så här fråga eller fundering som ni brinner på, så ha gärna med det och tänk på det medan ni lyssnar, om det finns någonting som ni vill lyfta lite senare. Och för spänsten i samtalet så får ni gärna ha åsikter, men försök att formulera dem som en fråga som någon av de här kan ta spjärn emot. Och vilka är då de här? Nu är det dags att presentera er. Det är första utmaningen för panelen. Anna, dig har vi ju nu fått träffa, håller på att säga, men du har fått en presentation. Så då går vi till Olof Hermelin. Du är chef för Östergötlands länsmuseum och sedan många år också haft en aktiv roll i Landsantikvarieföreningen. Läns på sina samarbetsråd. Hur många paneler eller workshop och samtal har du sitter hittills med anledning av museilagen? Ja, ett fåtal faktiskt skulle jag vilja säga. Men jag har varit på många möten kring museilagen. Så är det. Och Tina Råder, du är chef på Medeltidsmuseet som en del i Stadsmuseiavdelningen, heter den så, i Stockholms stad. Jajamän, som då är en del av Stockholms stads kulturförvaltning, så vi är ganska stora. Har ni haft mycket samtal med kollegorna på kulturförvaltningen om museilagen så här långt? Inte med kollegorna på kulturförvaltningen, men inom vår avdelning, ja. Mm. Eller mycket, du har väl ta i en aning, lite grann. Lite då och då. Den har kommit upp i alla fall. Ja, den har kommit upp, ja. Absolut. Ja. Och Fredrik Linder från Kulturdepartementet, kan du berätta kort, vad är din roll där och vad den har för koppling till museilagen? Ja, min roll där är att jag är chef för något som heter Enheten för kulturarv och livsmiljö. Jag är så opolitisk tjänsteman, men med den där rollen då som chef för den enheten och departementsråd där, så är jag också den opolitiska tjänsteman som har så här huvudmannaskapet för museilagen och har också haft ansvaret för att driva det arbetet med framtagandet av lagen. Du kan ha kvar den där micken, för att jag tänkte att vi ska börja i änden lite grann och bara titta på vad som var själva liksom syftet och bakgrunden lite med det som idag är museilagen. Och ställa frågan lite grann, när lagen nu för 2 år sedan infördes, vad är din bild av liksom, vad var de önskade effekterna eller verkan av den? Ja,
Lagen, alltså förarbetena till lagen är ju omfattande, och det var ett stort arbete som bland annat ägde rum i den stora museiutredningen. Och där kan man väl säga att det som den ambition som finns redan från direktiv till utredningen, i utredningen och sen vidare i arbetet, det har ju handlat om att stärka museerna. Att stärka museerna som oberoende, självständiga kunskapsinstitutioner. Att klargöra ansvarsfördelningen mellan professionen och politiken. Mm. Att tydliggöra vad är det som politiken ska besluta om och vad ska professionen besluta om. Där vi brukar i kulturpolitiken kalla armlängds avstånd. Det är ju några huvudpunkter. Starka kunskapsinstitutioner. Att hävda museerna som starka kunskapsinstitutioner och att se till att det bidrar till en ordning i det här med vad som inte ska politiseras i museernas verksamhet. Mm. Tack. Alltså innan lagen kom till så var det egentligen tidigare ett uppdrag till museiutredningen att ge förslag på mål för museiområdet, nationella mål. Men man kom då fram till att det behövdes kanske en annan typ av styrning som var mer, den var inriktad kanske mer på mer tydligare på principiella frågor och mer övergripande övrigt och så vidare. Känner ni andra i panelen liksom igen er att det snarare var det här trygghet, självständiga kunskapsinstitutioner som var, nu menar jag med Tina och Olof främst, som var behovet liksom i museiområdet? Ja, så är det ju. Jag som då jobbar i en förvaltning där ingår alla Stockholms bibliotek också, där vi då har en bibliotekslag, så tänkte vi väl att vi, om vi nu får en museilag, så skulle väl den åtminstone säga då att museer måste finnas i någon form. Och varför är det liksom viktigt? Ja, men vi lever ju hela tiden under en ekonomisk strama ekonomiska tyglar, så att säga. Om vi kan säkerställa på något vis att vi behöver ha de här kulturinstitutionerna för våra barns skull, om inte annat. Är det ett liknande från det regionala perspektivet? Ja, faktiskt delvis också det här med att det var så tydligt att det fanns ett politiskt skift. Och jag oroar för vad kommer hända i framtiden i politiken och hur kommer den arta sig gentemot kulturarv och museifrågor. Det tyckte jag man såg generellt i den här utredningsmaterialet som var innan. Att man hade en strävan från politiken att tydliggöra museernas roll som självständiga. Mm, mm. Du nickar, Fredrik, du känner dig. Anna, när du har varit ute och pratat med museerna eller gjort de här enkäterna och så vidare, har museerna lyft upp liksom att det är den här typen av behov eller att det var det som man hoppades eller ville att lagen skulle kunna göra? Har du fått någon sån kommentar? Kanske inte så koncist, utan många museer, jag har i stort sett enbart mött positiva reaktioner på lagen från museerna. Att man har varit jättenöjd, man har tyckt att det var äntligen ett ramverk som ser till helheter och som genomför man styrka. Sen är det ju många museer som har lyft behov, dels behov av resurser generellt för att kunna nå upp till de här som man upplever att man vill nå upp till de här kunskapsönskningarna eller så, men också kanske specifika resurser man tycker att, som det här jag nämnde innan, med infrastruktursatsningar för tillgänglighet i olika former eller så, sådana behov. Sen ser det också väldigt olika ut över landet. För nu är inte jag statistiker själv, men för en statistisk så skulle det vara självklart att säga att de har använt sig av någonting som heter NUTS, som delar in statistiken i 6 regioner i Sverige. Då man kan säga till exempel museer i över Norrland och mellan Norrland anger att de inga problem att tillse alla människors fysiska tillgänglighet till museerna, medan museer i Stockholmsregionen tycker att det är mest besvärligt till exempel. Så att man kan fånga olika museer och olika behov också. Mm. Om vi går, Fredrik, förlåt. Bara en kort kommentar kring det här med mål eller lag. Mm. Alltså, det är ju ganska intressant, för det utredningen kom fram till, det var just det här behovet av långsiktighet, ett långsiktigt ramverk. Att det är det som är så avgörande. Det här är ingen,
ingen lagstiftning som ska lösa några problem det nästa kvartal i första hand, utan det handlar ju verkligen om det man såg behovet av, vikten av att långsiktigt kunna slå fast ett ramverk och spelregler, att det är det som är så avgörande. Mm. Så därför blev det lag och inte mål. Mm. Ja, men en jätteviktig poäng. Mm. Men Anna, du har ju ändå presenterat lite nu redan om man säger vissa effekter eller förväntade effekter inom vissa områden. Och lagen kan man säga, den kan man väl säga att den ses reglerad och vissa kvalitativa aspekter både rörande museernas syfte men sen museernas kärnverksamheter kopplade till samlingsförvaltning, kunskapsutbyggnad, publikt arbete men sen också samverkan mellan museer och andra och även en del då samverkan och relationer till huvudman och så vidare. Mm. Ni som jobbar på museer, var upplever ni hittills att ni kan säga att det händer mest, blir mest diskussion eller kanske till och med gett någon effekt? Jag tycker på arbetsplatsen så handlar det mycket om kunskap. Det är det man har besjälats av. Nu finns det ett kunskapsmål. Nu får vi forska. Och den kunskapen lyfter man som rätt viktig och pratar om mer. Bland kollegor, om man tittar ut, så har ju länsmuseerna, vi har ju ett projekt som heter Sveriges största museum tillsammans, där vi precis nästan parallellt med museilagen startat ett annat projekt kring hur kan vi samverka mer och samverka. Men det är inte riktigt samma koppling till lagen, utan mer en vilja av att ja, men vi har samma uppdrag, vi är i hela Sverige tillsammans, 24 länsmuseer, så bidrar vi mycket mer om vi kan jobba tillsammans. Då är vi en bättre nationell resurs. Kan du utveckla lite det här med medarbetare? Så här, nu får vi forska. Vad innebär det? Jag tror att det handlar om en sån här bild av att forskningsuppdragen kanske inte har varit så tydligt utpekat mot exempelvis regionala och kommunala museer. Också det här med aktiv samlingsförvaltning tror jag är sånt som har uppskattats. Alltså att många har samlingar och jag tror också att det är så. Vi pratade här tidigare idag om Riksrevisionen och den rapporten som har kommit från statliga museerna. Men de regionala och kommunala museerna har stora utmaningar när det gäller sin samlingsförvaltning. Många av dem. Och det finns också ett behov av en mer aktiv samlingsförvaltning. Så det både synliggör och legitimera på något sätt då? Just det. Hur är det från den kommunala perspektivet? Ja, vad det gäller samlingsförvaltningssystemet så kan ju det liksom den här lagen mynna ut i något startskott för att säkerställa hur vi ska förvara våra samlingar. Så att absolut, vi har väl diskuterat ungefär samma frågor som ni har. Men vi på min avdelning så finns ju också kulturmiljöfrågorna. Och där har vi ju en ganska vag, eller lagen där är ganska vag. Skulle vi som institution kunna ta, eller åtminstone ge utrymme för tolkning, skulle vi liksom kunna svara på dessa frågor själva som museum, eller måste det gå via nämnden? Sitta om på det, Fredrik. Där, men... Ja, nu kommer ett klart svar på det. Nej då, det gör det inte. Nej, jag tror att det är viktigt det här att det är också som gör det här utmanande såklart. Det är ju det att det här ser så olika ut. Det ser olika ut i staten, regionalt och kommunalt så har man väldigt olika förutsättningar. Det är nästan, det finns mycket att lära av varandra men man måste också samtidigt ha respekt för omständigheterna i varje enskilt fall. Och då handlar det mycket om att förstå intentionerna i lagen och försöka verka för att man hittar sätt att arbeta som svarar mot intentionerna. Mm. Sen kan det gå till på många olika sätt. Mm. Hur upplever ni då att så här, förståelse för lagens intentioner och innebörd? Har ni märkt det något i dialogen med er huvudman exempelvis? Nej. Hur tar det sig uttryck då? Eller tar sig inte, är det för att det inte alls tar sig uttryck? Nej, men jag hade ju önskat att vi på någon chefs... Ja, vi har så här chefssammankomster att vi hade överhuvudtaget diskuterat den nya lagen. Hade jag tyckt varit önskvärt. Vilket vi alltså inte har. Annat i vår egen ledningsgrupp. Men inte på högre nivå, nej. För många länsmuseer, vi är ju relativt nära vår egen styrelse. Ja. Så att i den egna styrelsen tycker jag att där har vi pratat museilagen och lite vad det innebär. Och vi har ett nytt uppdrag nu, för vi har ju delvis nya styrelser. Det har varit val, så nu är det nästa utbildningsfas. Man måste liksom jobba med sin styrelse och utbilda dem. Sen så när man då tittar kopplat till huvudmännen då, så är kunskapen svagare.
Man är inte riktigt medveten. Man kan säga, få in en skrivelse att vi ska jobba efter museilagen och sen kan det komma lite direktiv efter som egentligen talar emot museilagen. Det kände du också igen. Anna, då, när du, apropå vilka då områden man kan se effekt, när du jobbar, är det liksom någonting som så här förvånar dig eller som du att reagera på när du har sett var man kan säga att det händer saker? Nej, inte så förvånat, utan just den här, jag lyfter den här, alltså, lagens samlande verkan, att man har börjat, man pratar om lagen. Nästan alla museer har haft interna diskussioner om lagen där man har pratat tillsammans, samlingar, publik, kunskap på ett nytt sätt kanske. Universiteten har börjat prata om lagen. Huvudmännen uttrycker att de har kanske för lite, alltså lite kunskap, men de har också börjat prata, så att man har ju fått en väldigt samlande verkan om, kring museer som helhet, som jag tänker motsvarar vad man skulle vilja ha av nationella mål och så. Sen är det klart att mycket av det handlar ju om arbetssätt och hur man brukar arbeta. Samlingsförvaltning handlar om system, investeringar och sådär. Det kanske tar längre tid. Så att när vi gjorde den här uppföljningen så konstaterade vi att vissa delar kan man inte se någon effekt i ännu. Och där har vi, liksom, där har vi koncentrerat oss på att fastställa ett nollläge. Hur ser det ut nu? Medan just samlingsförvaltningsområdet är där flest museer anger att det har fått effekt på hur man arbetar. Där jag tror det är 53% har sagt att det här har påverkat hur vi använder med att vårda och bevara samlingarna. 36% har angett att men det här har fått betydelse för hur vi arbetar med att integrera samlingsförvaltning i den övergripande verksamheten. Så att det är den delen där man har kunnat se, där vi har kunnat se en liksom konkret, empiriskt belagd effekt. Mm. Vi ska återkomma till det där med lite nollmätning eller det där nollläget som du sa. Men varför är det så att lagen liksom sparar igång en samlande, att man diskuterar, vad är det som gör att man med anledning av lagen diskuterar det här? Har inte museerna tidigare diskuterat på museerna sitt samlingsarbete eller kunskapsuppbyggnaden? Vad upplever ni som skillnaden idag? Ja, alltså naturligtvis har det pratat samlingsförvaltning och kunskap och alla de här frågorna, men egentligen då det startar ju en process när det blir tydligt och i en ramlag och sådär. Det här är ju en viktig fråga, en prioriterad fråga som är utpekad, och då blir debatten mer intensiv och tar en högre nivå också, att man lyfter upp den. Man har någonting som man kan komma med, titta här är, så här ska vi jobba och det här är viktiga frågor. Mm. Så jag tror att det är signalen egentligen. Ja, men jag var inne på det, att det liksom blir som en startpunkt eller signal som du säger då, för att möjliggöra någon översyn av våra samlingar. Och många av oss har ju lokaler där samlingarna förvaras som är ganska gamla idag och behöver verkligen förnyas, eller hur man ska överhuvudtaget se på samlingarna om vi ska öppna magasin, och vilket vi har diskuterat i åratal. Men det finns mycket i denna fråga. Vi såg ju igår de här siffrorna på att vi visar promille av vad vi har samlat i våra utställningar. Så vi kommer upp i alla möjliga olika diskussioner. Ja. Fredrik, ser du några områden som på det här lite längre perspektivet då, internet, men som du tänker, som finns förhoppningar som du har hört talas om, att man tänker att museilagen ska hjälpa till att stärka och så vidare? Ja, nej, men jag blir ju jag ser så fram emot den 30 april nu. Vad roligt! Hela den här rapporten. Jag också. Jag, verkligen. Nej, men jag tycker ju att mycket att de här diskussionerna nu ändå, att vi får kvitteras i den här studien, att de här diskussionerna pågår. Det tror jag är det allra viktigaste. Att den här, att man kan ta spjärn mot museilagen för att faktiskt diskutera. För det här är ju avgörande framtidsfrågor för museerna. Jag menar, håller man inte ihop den publika verksamheten med samlingsförvaltningen och en aktiv kunskapsuppbyggnad, ja, men då kommer man ju att få stora problem sett i det långa perspektivet. Så kan lagen bidra till det, vilket den ju verkar göra, att det pratas mer om det, diskuteras mer, och att det kan kanske i förlängningen också
Jag påverkar både resursdiskussioner och prioriteringsdiskussioner inom verksamheterna och att vi därmed stärker museerna, då tror jag att ja, då har ju lagen i alla fall haft en väldigt god effekt. Mm. Och ni från museerna då, vad om ni skulle liksom önska det sig lite grann 5 år i framtiden, man skulle vilja att de här stärkande samtalen liksom kan leda till att förbättra eller förenkla för exempelvis när det gäller samverkan med andra parter eller kunskapsuppbyggnad och så vidare. Det finns ju så många nivåer och så många olika grupperingar i detta, men jag tog fasta på någon som sa i publiken här att vi kan ju inte bli en lyxutflykt för skolorna. Och det skulle jag önska att lagen verkligen såg till att vi inte blir, utan att det är någonting för alla skolklasser att komma till. Ja, så att, förlåt, att man då var inne på de olika departementens roller. Att vi kanske kan få till en samverkan mellan departementen också. Jag tror definitivt det här med samverkan kommer att komma, eller samarbeten av olika slag. Det man ser kanske som behöver utvecklas är ju stat, region, kommun, alltså det här på tvär igenom. Och det förekommer för sällan, helt enkelt. Det är få inbjudningar när det gäller sådana breda och egentligen roliga samarbeten, för det skulle ju vara berikande. Sen tror jag också det här långsiktiga som man ser är ju att man får fundera på det här med kompetens i organisationen. Ska man ha kunskapsutveckling och kunskapsuppbyggnad med hög klass, då måste man också ibland höja kompetens i organisationen så man kan beforska material, man kan vara djupare och så vidare. Och det tror jag är en stor långsiktig effekt som kommer att komma. Nu, Anna, du nämnde det här att merparten eller nästan till alla verkar liksom i grunden väldigt positiva till en museilag. Men om man ändå ska vara lite så där, om jag ska vara lite negativ, bara för att man ska vara lite redo, finns det liksom, man säger, inom en medicin brukar man säga att allting som har en tydlig verkan har någon form av bieffekt som ibland inte önskad. Ser ni några liksom konsekvenser eller effekter av lagen som kanske inte ska vara önskvärda, som ni tänker att det är bra på att ha i åtanke? Det som möjligtvis är att det blir ett politiskt utpekat område med en lag. Att det blir liksom någonting som, när politiken förändras, att man vill in och förändra i lagen. Och det är i och för sig komplext och så, men det är väl ett orosmoment som fanns när lagen kom. Som kanske inte är lika starkt just nu i alla fall, men som fanns då. Det kanske kan komma olika, jag ser som det är ganska ändå vid formulerad lag och där vi kan själva tolka ganska fritt egentligen. Och det kan ju komma upp fall där vi faktiskt behöver lite råd och riktning hur vi ska hantera det, frågorna. Nu tittar jag på det igen, Fredrik. Råd och riktning. Ja, och det är, men den här typen av ramlag så blir ju det blir ju inte så att i domstol kommer att utvecklas en praxis kring hur museilagen ska tillämpas, utan det här blir ju, alltså praxisutvecklingen, ja, det första steget är att se den, det är ju nu Riksantikvarieämbetets rapport såklart, för det är så det måste gå till. Vi behöver se det, hur den här bilden kommer att se ut över landet och lära av de goda exemplen och avskräckas av de dåliga, helt enkelt, och hitta det här en rimlig likformighet i hur man sen ser att lagen ska tillämpas. Och det är också utmaningen, det är också utmaningen tycker jag framöver, att det är så, det går ju inte per automatik, utan det där kommer att kräva ett hårt arbete. Ja, Anna, det finns ju tydliga förväntningar här nu på den här rapporten. Så du har några dagar på dig hemma och gör vissa slipningarna. Men jag ska återgå till det här. Du nämnde det här med nollläge. Och du har tidigare sagt, jag har hört dig nämna beskrivningen som att det man har gjort, mycket det du har gjort, är liksom att man har gjort en nollmätning. Kan du utveckla lite kort vad det ger och varför det är viktigt? Eller just därför att lagen är så ny och det är precis som vi har varit inne på, att det hade inte varit rimligt att allting skulle ändras. Utan just för att lagen är så ny så att man har någonting att utgå ifrån. Att man om några år kan se, har den fått effekt? Har det hänt någonting på det här området? Har det gått i den linje som ambitionerna med lagen var? Eller har det gått åt ett annat håll? Alltså så att man,
man kan få någon form av liksom, man kan se hur det har gått och sådär, och om det inte har funkat någonstans. Det var en liten lärdom också vad vi bibliotekslagen, var inte det? Jo, alltså det behövs, för att annars så är det jättesvårt att se om man skulle börja om 5 år, tänker jag, så skulle det vara jättesvårt att se. Eller skulle det vara omöjligt att se. Mm. Om trenden fanns före eller efter eller inte. Och, så vidare. Okay. Och på det här då med uppföljning. Alltså många är ju ganska överens om att alltså uppföljning är också ett ganska viktigt styrmedel. Så då riktar jag mig lite grann till dig igen först, Fredrik, och så frågar jag det här med att finns det med anledning nu av museilagen och att den liksom ändå belysa hela museets verksamhet mer eller mindre i alla fall, att man vill förändra den typen av uppföljningen som görs, om man tänker sig den museistatistiken vi har som fokuserar ganska mycket på den publika verksamheten och besöksantal, för att bättre belysa eller också uppmuntra till verksamheten om alla lagens områden? Ja, alltså jag tror att det finns ju skäl att fundera både kring den direkta styrningen och den indirekta i form av uppföljning. Här har ju Myndigheten för kulturanalys har ju en viktig uppgift här att svara för museistatistiken. Och jag vet inte detaljerna i det, men jag tror ju att de naturligtvis överväger hur museilagen påverkar deras arbete och om de behöver ta hänsyn till den på olika sätt. Sen kan jag väl bara se att alltså, utifrån styrningsperspektivet och jag bara styrningen av de statliga museerna. Så där finns ju också mycket, där har ju förändringar redan gjorts, och där tror jag att det blir naturligt också att fortsätta att överväga hur, om museilagen är ett så stadigt ramverk så att det innebär att styrningen kan ytterligare förändras. Hur ser ni från museisidan på det? Liksom, är det tankar om det här med att följa upp vissa specifika saker? Finns risker och fördelar med det? Har ni några idéer eller ser ni behov av att utveckla uppföljningen och statistiken? Ja, som det är nu så är det ju i huvudsak siffror vi följer upp. Det är ju det som Myndigheten för kulturanalys också gör. Alltså hur många besökare på våra anläggningar har vi? Och varav barn, varav olika kriterier då. Men så den kvalitativa uppföljningen skulle man ju vilja... eller kvantitativa skulle man ju också vilja titta på, så att säga. Det kanske ska hitta någon annan form för uppföljning överhuvudtaget med mer kunskap. Så. Mm. Men du är positivt att kanske koppla det tydligare mot lagens olika områden. Ja, ja. Mm. Hur tänker du, Olof? Jag tror också att det är viktigt för oss att samverka i vår uppföljning. Alltså, det pratar vi om i alla fall mellan länsmuseer. Att vi kanske behöver ta fram egen statistik för att göra bättre uppföljning själva som passar vår verksamhet och våra frågor i verksamheterna. Också kopplat till en sån här fråga. Sen tror jag att det är jätteviktigt att man kan jobba med Sveriges museer och andra organisationer som man lyfter liksom intresseorganisationernas kraft, liksom det vi alla är medlemmar i och anledningen till vårmötet, att där har vi också någon som liksom är en viktig part i det här som också följer museilagen och lyfter perspektivet och gör uppföljning. Då ska jag be att få en mic, för nu är det dags att släppa in den hungriga publiken. Nu har ni haft en tid att fundera och lyssna. Frågor. Kan jag få hjälp att distribuera den här av den här vänliga herren? Tack. Längst ner har vi redan en hand. Medan du springer ner så skulle jag bara vilja tillägga också att under det här arbetet så har vi haft en jättebra dialog med Sveriges museer. Just det. Och med Kulturanalys. Mm. Så att genomfört uppdraget i dialog med dem. Stor hjälp. Hej, jag heter Eva Ramberg. Jag är chef för Spårvägsmuseet, som är ett offentligt finansierat eller skattefinansierat museum som ligger inom ramen för trafikförvaltningen. Det är en grupp i kommunikationsenheten. Det är långt ner i hierarkin. Och där kan jag säga att det är inte många som är medvetna om att det ens fanns en lag när jag började där för ett halvår sedan. Men där är det ju, till att börja med så är det den, och vi är ju några stycken så här verksmuseer som vi säger då, som ligger inom en sån organisation. Och där finns det regelverk inom de förvaltningar eller verken som till exempel, kan jag säga, vi ska sätta avgifter nu för det nya museet. Och då är det, stopp, alla avgifter beslutas av nämnden enligt trafikförvaltningens regler. Alltså det är regler som krockar lite med varandra här och bestämmelser. Och sen så tänkte jag på det du sa, Fredrik. Det här är ju inte, man kommer inte att avhandla
ärenden i domstol, sa du, eller? Nej, inte i första hand. Men är det inte så att det finns ett ärende på Västarvet nu kring, alltså, Naturhistoriska museet i Göteborg som i jorden, alltså det är bara någon, jag vill bara veta, är det så att det här är liksom inte, man kommer inte kunna göra lagbrott, eller vad menade du, Fredrik, när du sa att det inte det kommer inte avgöras i domstol? Nej, alltså det här, jag kan inte redogöra för detaljerna kring det här fallet, men det är ju en anmälan som har gjorts till just JO, va? Eller JK, vad blir det? Det är nedlagt i ärendet. Så det ingen praxis kommer att bildas kring just det i alla fall. Men det är väl tänkbart att det kan bli ytterligare sådana processer. Och, i förlängning. Men jag törs inte riktigt redogöra för detaljerna kring det där. Men i vissa specialfall så skulle det kunna komma i fråga då att man kan också pröva det rättsligt. Men huvuddelen av det här, det kommer att handla om att man utifrån en vilja att också följa lagen helt enkelt utvecklar en god praxis. Och det är ju då inte någonting som... Ja, i det stora delen, den stora bulken i det arbetet, det är ju ingenting som kan komma att avhandlas i domstol. Nej. Det var vad jag försökte. Men det jag ville säga, bara poängtera, var just den där... Här, jag sitter i en problematik med museilagen på ena sidan och sen så regelverk kring... som inte har med museiverksamhet att göra egentligen, men som på något sätt styr mig i någon bemärkelse. Men jag vill inte... Känner ni igen det? Han är ju stött på det arbetet, att det kan uppstå de här konflikterna i styrningarna. Nej, inte så konkret. Men däremot så är det ju många huvudmän som har lyft att det är svårt. Alltså, man efterfrågar eller känner ett behov av ökad kunskap om sin roll och sitt ansvar och vad man förväntas göra. Och att man tycker att det är svårt att skilja var slutar inriktning som faktiskt faller på inom huvudmännens roll och var börjar innehåll. Mm. Sådana saker. Så att det, där är ju museerna och huvudmännen är helt ense om det här behovet. Det verkar finnas skäl till fler samtal som du önskar då, inom förvaltningen bland annat. Om tolkningar och innebörd och vad som går för och så vidare. Tack. Någon mer? Sofie? Ja, Sofie Nyman heter jag. Jag arbetar på Statens maritima och transporthistoriska museer. Jag har en liten fundering. Jag tycker museilagen, ska jag börja säga, är jättebra. En spännande hävstång som jag tror vi kommer att ha nytta av framöver. Men jag har en fråga till dig, Fredrik. Mot bakgrund av att du, Erik, ställer en fråga till Olof och Tina kring det här med relationen till huvudmännen och hur ni har haft en dialog eller inte haft en dialog med dem. Hur ser din dialog, Fredrik, ut med den statliga huvudmannen? Jag tänker den politiska nivån, och då kanske inte primärt vår kulturminister utan andra politiska representanter som även äger de här frågorna, så att säga, kulturutskottet och så vidare. Hur bildas de i den här frågan? Så som varandes våra huvudmän, eller vår huvudman. Det var min första fråga. Sen har Katten en fråga, så jag kan ta min sen. Mm. Men då kan vi få svara. Vi tar den här först. Det var stor nog. Ja, jag tror att just i kulturutskottet så tror jag att man är väl orienterad i museilagens innebörd. Men sen är det ju som så att för de statliga myndigheterna, där är ju ansvaret fördelat mellan olika ministrar i regeringen. Det är ju regeringen som är huvudman och sen är ansvaret fördelat. Så, och då i min roll då som departementsråd och så här, opolitisk huvudman, så får jag ju ibland glädjen att då företräda regeringen i dialogen med de statliga museimyndigheterna. Och det är klart att det är ju ett arbete som pågår i kulturdepartementet, ett analysarbete i kulturdepartementet som pågår kring, behöver styrningen, den statens styrning, regeringens styrning förändras med anledning av museilagen. Där har ju till exempel då en förändring gjorts i instruktionerna för samtliga museimyndigheter, där det fanns en bestämmelse om att man skulle tillämpa olika specifika perspektiv i verksamheten. Den bestämmelsen är borttagen.
För den ansågs inte, bedömdes inte vara förenlig med museilagen. Och det där blir ett fortsatt arbete att se om det behöver tas ytterligare steg. Men det är ju ett exempel på att även den regeringens styrning och den statliga styrningen direkt påverkas av museilagen. Mm. Katti? Ja, Katti Hauptmann heter jag och jobbar på Historiska museet. Jag har varit i några olika diskussioner om museilagen i universitetsmiljöer. Och då är det en av de här paragraferna som alltid kommer upp. Och det är den här paragrafen som handlar om att ett museum ska utifrån sitt ämnesområde bidra till samhället och dess utveckling genom att främja kunskap, kulturupplevelser och fri åsiktsbildning. Och då blir det en diskussion med en oro kring hur man viktar kunskap och åsikter. Och det här handlar ju såklart om en tid som vi lever i där museiutredningen tog avstamp från en viss tid och sen så museilagen och sen idag så är det liksom en stor diskussion om faktaresistens, om fake news, om åsikter versus kunskap. Och då undrar jag om den här oron, Anna, har ni märkt den här oron hos museerna också i svaren på alltså hur man använder... Ja. Nej, inte alls faktiskt, utan i stort sett alla museer tycker att de bidrar till alla de här, alltså att i deras verksamhet finns det inget problem med dem. Och där tänker jag att kunskap och det är på något vis för mig personligen en förutsättning för att det ska vara möjligt att ha fri åsiktsbildning, att det finns kunskap som just är oberoende och kvalitativ. Nu var frågan till dig, Anna, men jag tänker också, vi har ju två museer här. Hur kände ni er när har ni diskuterat det? Det har inte varit en diskussion som jag har hört tidigare, så att den har inte förekommit. Men jag tror också att det handlar om det här med, som du var inne på, att åsiktsbildning, fri och spegla och debatt, men också förmedla kunskap och vara kunskapsförmedlaren. Mm. Jag tror att det kanske är en känsla i uppdraget som museum som formar att man inte diskuterar det på samma sätt som i akademin. Fredrik, du hade en kommentar på det, va? Ja, det har jag. Nej, men bara det att jag blir så här väldigt glad igen, ja, att den där diskussionen för sig går i forskningsmiljö. För det är ju så viktigt naturligtvis att en kulturarvskritisk forskning också riktar sin blick mot museilagen. Hur den är utformad och vad den kan få för effekter. Det är ju verkligen en del i det här långsiktigheten att få en sån här lagstiftning att fungera och ha avsedd effekt. Så det är den typen av fördjupad problematisering kring lagen, den är jätteviktig för framtiden, och jag gläds åt att den är igång, att den diskussionen redan är igång. Vi hinner en till. Ja, Sofia. Får jag ställa en till? Ja. Det är mer en reflektion, tänker jag. Och den handlar om eventuell målkonflikt. Oönskad målkonflikt. För att museilagen sätter ju lite mer lyktan mot kunskapsområdet och till exempel det som berör samlingsförvaltning. Ser ni att det kan finnas någon eventuell risk för målkonflikt här mot bakgrund av att vi gör så mycket annat i våra museer också och ska göra det, men mot bakgrund av att vi har hört under dagarna här att det finns en utmaning med till exempel magasin, samlingar, förvaltning av dessa. Och det är också saker och ting som kostar pengar. Vi kan samarbeta kring de här frågorna, men det är också kronor och ören som går åt till den typen av arbete. Och med den nya lagen, om den kan så att säga leda oss in i en oönskad målkonflikt mellan det publika arbetet och kunskapsuppbyggnad och den biten. Mm, tack. Jag vill hugga på den. Ja. Jag kan tänka mig att för huvudmännen i diskussioner så kan det här bli en fråga. Liksom, vad är det vi mäter med och vad vill vi liksom se? Och där kommer det definitivt kanske vara någonting som man
förhoppningsvis diskuterar faktiskt. Sen tror jag att det är bra att de här kärnvärdena som finns på museerna när det gäller samlingsförvaltning, det är oerhört viktiga frågor för oss i de här andra uppdragen. Alltså ju mer vi kan berätta med kvalitet och med kunskap, desto bättre. Så jag tror också att det utvecklar ett publikt arbete på ett bra sätt. Så att, jag ser inte riktigt i organisationen den målkonflikten i alla fall. Nej. Tack. En avslutande kort fråga till kommer ni få en allihop. Jag börjar med dig, Anna. Du sa lite grann när den här rapporten kommer att släppas. Men en gång till, hur får man dela den här och när? Den kommer att skickas in till Kulturdepartementet. Och om man inte sitter där och vill ta del av detta. Sitter där. Om man inte sitter den 30 april och om man inte sitter där så kan vem som helst få tag på den genom att gå in antingen på Samla och det enklaste är att googla. Samla och där kommer den att ligga inklusive Statistiska centralbyråns jättematerial där de har tittat på paragraf för paragraf hur det ser ut och så. Och den kommer ju, vi kommer ju sprida den så mycket vi kan i alla nätverk och i museer. Nyhetsbrev från museer och sådär. Så att vi kommer att verka för så stor spridning som möjligt så att alla ska använda med en sökmotor, vilken som ingen nämnde och skriver rapport museilagen. Hittar man efter månadsskiftet. Då. Tack. Till er tre andra då, en lite annan fråga, turordning. Ni nämnde lite grann vad liksom förhoppningar, vad man vill att lagen långsiktigt ska till. Vad ser ni att ni själva, utifrån era roll och ert uppdrag, behöver liksom göra eller agera? Vad tänker ni att ni aktivt behöver bidra med till för att lagen ska få de här positiva effekterna? Alltså jag tror att det här första steget att utbilda sina politiker och vara i dialog med dem kring lagen, det är prio ett för att den ska få effekt i regionalt, kommunalt och så. Det tror jag är ett jätteviktigt uppdrag att verkligen jobba med det. Tina? Jag instämmer med Olle så jag tänker bjuda in Fredrik på vår nästa chefskurs. Ja, men då har jag ju fått en uppgift också. Det låter bra. Och förutom det så på Kulturdepartementet, tjänstemännen på Kulturdepartementet, vi har ju ett ansvar för att se till att den här regeringen som sitter nu och kommande regeringar får fullgoda beslutsunderlag och kring den här lagen, hur den tillämpas, vad effekterna blir och om det i framtiden skulle visa sig att det finns behov av att göra justeringar i lagen så är det vår uppgift att se till att den regering som då ska ta ställning till det får goda underlag för att fatta sådana beslut. Tusen tack till er allihop. Jag säger det i ögonvrån, det verkar som att någon ska få diplom.